I den tidigare uppgiften så visar jag två sätt att beräkna och nu visar jag bara ett. Jag tar först och skriver u i kvadrat och det här är detsamma som minus 5 plus 4i i kvadrat. Minus 5 i kvadrat, minus gånger minus är plus så det här blir plus 25. Sen 2 gånger minus 5 det är minus 10 gånger 4 så det blir minus 40i och så blir det 4 i kvadrat. Det är 16. Så plus 16. Och sen i i kvadrat här på slutet. I i kvadrat. I i kvadrat är minus 1. Så det här är alltså då 25. Minus 40 i. Minus 16. 25 minus 16 är 9, 9 minus 40 i. så där.